Så där, Jag har en rektangel där det gäller att den långa sidan är 5 cm längre än den korta. Och den långa sidan är x plus 4. Jag ska skriva ett uttryck för längden av rektangelns korta sida. Och det första jag gör det är att jag då ritar upp eller skissar upp en rektangel. Och så säger jag att okay, det här är den långa sidan, så den är då x plus 4. Och den här sidan då är 5 cm kortare. Då kan vi tänka mig okej okay, jag har den här långa sidan, x plus 4. Och Sedan drar jag bort 5. Vad får jag då? Jo, då får jag x minus 1. Så den korta sidan har alltså beteckningen då, eller uttrycket x minus 1. Så svar. Den korta sidan. är x-1 och så sen ska vi ha en, inom parentes och så skriva centimeter där. Och I bilden så gör vi en parentes och skriver centimeter så att vi vet vilken längdenhet vi har här när vi ritar den här. Så.